Boom, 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 boom. Big sound machine. Do it yourself by Michael Shoestrong. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Is my secret recipe. There's no top I cannot reach. We make dreams reality. I don't play fair. You can't compete. It's a sidekick to my regular home audio system. It's my secret recipe. DIY, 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 DIY. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Ja, här har jag en 12 mm plywoodskiva och 3/4 tums MDF. Så jag ska använda det och bygga en boombox som man kallade bergsprängare förr i tiden. Så det kommer väl till pass. Det är material som har blivit kvar sedan jag byggde mina hemmahögtalare. Så det kommer väl till pass. Big sound machine. Do it yourself. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Och jag stryker ju på med sån här MDF primer då. Så att jag ska ju sätta på sån här kolfiberimitation, sån här vinyl. Precis som jag har gjort runt lådan då, fast där är det ju träimitation. Det är valnötsimitation där, men här ska det bli som kolfiber och på fram- och baksidan. Så. Den här, jag vet inte om den här, det är ju som klumpar i den, men det försvinner sen när det torkar. Men jag vet inte om det ska vara så, för att det blev ju sådär när jag det blev så när de levererade den där i brevlådan när det var liksom var 20-25 minusgrader ute. Så den kan ju ha blivit skadad av det. Färg brukar ju inte tåla sån här frost. Och det är typiskt då när det var så där fruktansvärt kallt. Så, och den här primern gör ju att vinylen kommer att fästa bättre då än om man bara har MDF-skivan liksom som den är. Egentligen skulle man ju måla den här med någon grundfärg också, men det kanske är överkurs, jag vet inte. Så jag har ju redan
målaren här nu med primer, så MDF-primer 2 gånger på de här större ytorna, men när jag tog upp hålen här så blev vi tvungna att vänta med att ta upp hålen för högtalarelementen, eftersom jag har väntat 3 månader på de där. Diskanterna kom ju häromdagen då. Så i själva lådan då, det här är ju bakstycket då. Här ska ju det här slutsteget sitta, och det här är basreflexhål då, eller såna här tunnlar, rör. Och sen har jag klätt den här med sån här vinyl och träimitation. Så här ser den ut på andra sidan då. Så det var rätt spännande att fräsa den här kraftiga radion här. Den är ju 38 mm då. 1,5 tum. Och jag fräste ju först med en stor vinkelfräs då. Och sen med en lite mindre 1 tum, alltså 25,4 mm radie efter 45 graders fräsen, och sen då slutligen med 38 mm. Och det var, jag byggde ju som en liten släde till min överhandsfräs då, så att jag kunde åka liksom på den här ytan då. Så att den låg riktigt, för att det är ju så stort hål där i på överhandsfräsen, så det är lätt att hela vicka ner då när man kommer till hörnet. Men nu kunde jag liksom plana ut ordentligt då efter. Så det gick bra, men det var mer eller mindre livsfarligt. Man måste ju chansa lite ibland. Ja, så att här är ju, ska jag ha en 8 tums bashögtalare då, i mitten där, och sen sitter de andra högtalarelementen på sidorna här. Här är de här 3 olika verktygen då, som jag hade. Först den här 45-graden och sen 25,4 mm radie och 38. Den här är riktigt fet alltså. Alltså det är ju inte bra att köra med sånt här på fri hand och med såna här handverktyg. Alltså nästa vinter tänkte jag bygga ett speciellt fräsbord då, så då blir det bättre. Men jag är ju tacksam för att det finns så här stora fräsar till de här maskinerna. Det är ju riktigt nice. Så att då kan man ju få en sån här riktigt fin radio då. Det var ju det som jag var ute efter. Jag tänkte visa lite vad jag har använt för typ av maskiner. Alltså jag har ju tillgång till ett snickeri då, där det finns det mesta i form av snickerimaskiner då. Men det enda egentligen som jag har använt där, det är ju en bordsåg då, en klingsåg som jag sågar upp de här skivorna och det. Annars har jag är ju överförtjust i såna här handöverfräsar. Alltså den här byggde jag som en släde till. Alltså det här är ingenting som jag rekommenderar. Jag har ju kört kanterna då med den här. Den är 1,5 tum, alltså 38 mm. Det är en fruktansvärt verktyg. Och det går ju liksom inte att hålla för hand, för att om man tar den här maskinen då, så när man kommer till ett hörn så vill ju den vicka ner, då har man ingen styrning längre. Så därför byggde jag den här släden då, och sen satte jag på vikter här så man liksom kan följa kanten då. Det är ju som ett kullager nere på de där radiofräsarna då. Och det gick hyfsat bra, men alltså
man får vara försiktig. Jag rekommenderar absolut inte det här, utan nästa vinter ska jag bygga ett sånt här fräsbord då till den här maskinen. Jag har köpt redan den här anordningen. Och den här största radiofräsen då, den är så stor så den går inte igenom maskinen, så jag får montera den här härifrån då. För att den skulle liksom kunna använda det. Men det är otroligt att det finns så här grova grejer till såna här handöverfräsar då. Så det här är den kraftigaste maskinen då, den är på 2200 watt. Och där har jag alla olika hylsor då för olika dimensioner på skaften på de här fräsarna då. Från 6 kvartum, 6,35, 8, 12 mm och så en halvtum då, 12,35. Nej, 12,7 är det. Så det är den största maskinen då som jag har kört de där grova radierna med. Sen har jag den här då, den har jag bara 8 mm hylsa till, men den är ju lite behändigare då när man ska köra mindre fräsningar. Som jag fräste ju upp spår, det är ju som 3 fack i den där lådan, och då fräste jag ju upp spår för den här 12 mm väggarna, mellan väggarna då. Och så likadant gavlarna är ju också, står ju i nerfräsningar då. Och sen har jag 2 såna här, jag tycker om de här. De är jättestarka fast det bara är 12 volt då till de här. Men de är så lätta och behändiga när man, med små borrar och såna här bits och det när man håller på att skruva. Jag är jättenöjd med de där. Jag använder nästan jämt dem. Jag har ju kraftigare skruvdragare också då. Och sen för att fräsa upp radierna då för de här högtalaröppningarna så har jag lite olika såna här, för att fräsa cirkulära hål då. Det är den här och den här till exempel. Den här visar sig vara jättebra. Och är det de allra minsta hålen, då brukar jag ta en hålsåg bara och såga upp. Men man får ju ändå, om man vill ha det så får man ju fräsa ner för själva flänsen då, så att den blir flash med fronten då till exempel. Ja, det är det. Så att när jag fräste den här kraftiga radion då på hörnerna så har jag använt de här 3. Alltså jag börjar med att fasa, så det går inte att ta hela fasen ens på en gång, utan man får ju gå djupare och djupare då. Och sen har jag en sån här 1-tums, 25,4 är ju den. 1-tums radio, och likadant med den, att man går djupare och djupare. Och så slutligen då den här 38 mm radion då, 1,5 tum. Och som sagt det var läskigt att köra den här, men det gick bra. Man får ta det försiktigt och så att man tänker på det att man alltid kör motfräsning liksom, annars så kan den där, jag har sett sådana här YouTube-klipp där den där slungas iväg bara till en vägg i lokalen liksom. Men den kan ju komma mot kroppen och gräva sig in i mjälten till exempel. Ja. Och så te, det går åt mycket te för att bygga sådana här. Ja, det var ju så att jag bytte ju ut jag köpte en ny mobilkamera då. En ny mobil. Och det började jag ta filmer redan när jag höll på där i snickeriet då, men det visade sig, jag hade ju inte installerat den här ännu då, så det visade sig att jag kunde inte överföra de där filmerna, eller det gick inte att spara på något sätt. Så jag fick fabrikåterställa den där telefonen då, och då försvann ju allting. Så att, men jag har ju andra såna här videoklipp då
YouTube-klipp där man kan se när jag håller på och grejer i snickeriet då. Men som sagt var, det mesta har jag gjort för hand då, med de här överhandsfräsarna som jag har visat. Jag har ytterligare sådana här överhandsfräsar, men det är de här 3 som jag har kört med då. Den här är jättebra, behändig och så då. Den går bara att ha kvartumsfästen i då. Och 6 mm finns det också hylsat i. Ja, det är väl i stort sett det som jag har använt. Och annars har jag gjort det mesta. Ja, klistra på den här vinylfilmen då. Det finns ju i videon här beskrivet hur jag har gjort det. Allt det där har jag gjort hemma och elektronikkopplingar och allt sånt. Va? Så att man behöver inte ha tillgång till någon snickeri, utan man kan ju, de där skivorna kan man ju säkert, om man är noggrann, kapa med en sån här sänksåg då, eller någon sån här handcirkelsåg. Så. Ska vi ju sätta på sån här vinyl nu då. Kolfibervinyl. Alltså imitation. Do It Yourself by Michael Schulström. Do it yourself. Som att det blir ganska bra det här. Sen får man ju värma med varmluftspistolen när man ska ha med det här över öronen också. Recipe. DIY, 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 DIY. Big sound machine. Do it yourself. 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 Boom, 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 boom. Big sound machine. Do it yourself by Michael Schulström. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Is my
recipe. DIY, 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 DIY. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Nu ska jag limma dit locket här. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Do it yourself. Boom, boom, boom. Big sound machine. Så. Så nu har jag ju satt styrklackar där så att den ska komma precis på rätt ställe då. Do it yourself. It's my secret recipe. There's no top I cannot Så. reach. We make dreams reality. I don't play fair. You can't compete. It's my secret recipe. DIY, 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 DIY. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do, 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 do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Boom, boom, boom. Do it yourself. Då är det dags att låsa fingrarna. Nu har det gått ett dygn ungefär. Man kan ju låsa det här efter några timmar egentligen. Men det är ju ingen panik så det är ju lika bra att vänta tills man är säker på att det har stelnat.
sound machine. Do it yourself by Michael Showstrom. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Do it yourself. Boom, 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 big sound machine. Do it yourself. Do Ja. it yourself. It's my secret recipe. Ser ju bra ut. There's no top I cannot reach. We make Så här. dreams reality. I don't play fair. You can't compete. It's my secret recipe. DIY, DIY, DIY. Big sound machine. Do it yourself. Nu är det bara att peta dit högtalarna och sen väntar jag på en speciell kabel då, en 10-ledad kabel som jag ska ha. Så det inte blir så många enkelledare. Den har jag inte fått den. Ja. Och sen är det ju de här klackarna här inne, längst ner. Där ska det ju vara skruvar också i, så att den inte kan på något sätt lossna då. Plus att jag ska ju täta med sån här Tech 7 då, som jag har liknande PL400, fast de påstår att det här är ännu bättre då. Så jag skruvar dit de här klackarna då. Jag vet inte om det syns, men det är ju klackar här som är skruvade i. De är skruvade i fronten då från början, och sen har jag haft dem som styrningar, och nu är det ju som ett extra stöd då, eller vad man ska säga, så att inte fronten lossnar då när man kör någon CC Top lågt, så det blir riktigt tryck i burken. Så sitter den där. Så där. Då ska det här högtalarelementet dit då. Riktig passning där. Så. Får man vända på steken. Och sätta dit muttrarna bakifrån. Jag ska ju limma fast det här. Det här är ju basreflexröret då. Men det är ju bara
ska ju limma det här på insidan då, så att då har jag gjort en anordning här för att, så att man drar in det. Det finns ju inga fästskruvar eller någonting. Så att jag har en gummisnodd då som jag ska dra igenom här. Och ett snöre. Så där någonting. Så. Och sen här då så har jag, det är lite jobbigt att göra det här och filma samtidigt då. Men och jag ser hur det här går. Så där. Så nu sitter den här spänd ordentligt där, så ska jag ju mura på med Tech 7-limmet där. Så det är såna här små grejer man får hitta på då hela tiden. Så här. Jag har ju ännu inte satt in elektroniken då och inte den här själva bilradiodelen då. Men det kommer ju sen. Jag måste ta det här i rätt ordning också. Så, oh. Så nu ser det ut så här med högtalarelementen. Ja, hur skaffar en sån här bitsförlängare då? För att dra hit de här skruvarna, det är ju som ett överfall där som håller fast. Som håller fast själva radioenheten. Det blir lite klurigt där. Så. Jag skruvar fast den också. Så här lång är förlängaren. Den funkade bra. Första gången jag använde den. Sätta på sån här tum tätningslist. Det är inte så där jättekritiskt med tätningen när man har, det är basreflexlådor kan man säga i det här, och då är det inte så kritiskt med tätheten, men ändå håller på kan man ju lika gärna göra det by the book. Och nu har jag format till alla de här bitarna då, som ska vara som dämpmaterial i lådan. Jag har ställt den upp och ner nu, så jag ska börja med de här 3. Så det är ju liksom baksidan på taket eller vad man ska säga i lådan. Så då ska jag börja med de här 3 och sen spänner jag liksom med ribbor, 3 ribbor emellan då, så det ligger dikt emot.
Så det är det som står för dagens arbete. Nu är det bara bakstycket som ska anslutas och allting är kopplat och klart här inne. Så här ser det ut inuti. Så nu står ju lådan på högkant här. Så det är i stort sett bara att skruva dit den där bashögtalaren i botten och sätta på bakstycket då. Med sina kontakter. Det är kontakter överallt. Men det blir nog bra till slut det här. Så här ser det ut när det sitter i lådan med BMSen och litiumbatteri och den här spänningsregulatorn då. Det är mycket tampar hit och dit, men ja, det är ju som det är bara. Man måste ju dra alla kopplingar. Sen har jag ju isolerat lådan då. Big sound machine. Do it yourself. Boom, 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 boom. Big sound machine.